Hallå Blondinbella, det här är Meral Taspas från Rinkeby Nytt. Vad har du för tankar kring Rinkeby? Hallå! Jag tycker att Rinkeby verkar jättemysigt. Jag skulle absolut kan tänka mig bo där någon gång. Men du har absolut inga fördomar mot invandrare och sådär. Nej, jag älskar invandrare. Jag har ju inga egna vänner som är invandrare, men jag har sett den på TV en gång. Och han verkar jättetrevlig. Skulle du kunna bo i Alby? Alby låter jättemysigt. Jag har hört att det begås mycket brott där, men det tror jag mest är rykten faktiskt. Och det gör ju ingenting om man skulle bli våldtagen på väg hem i någon park. Det brukar bli bra press på det. Men Blondinbella, ursäkta mig, ett ögonblick bara. Skulle Nils kunna flytta till Rinkeby? Nils skulle kunna göra vad som helst för min skull och vi har faktiskt pratat om att flytta till både Rinkeby, Alby och Fittja. Men vi bor ju i Vasastan nu va och trivs bra där också. Okej, Blondinbella, tack så hemskt mycket för den här härliga intervjun. Tack, kom ihåg att jag älskar invandrare och Rinkeby och jag kommer finnas för er om ni besöker min blogg.